Tjena! Välkomna till Cellmark. Idag ska vi tala om vattenmantlade kaminer. Vi ska visa våran utställning för er med vattenmantlade kaminer, vedspisar och dylikt. Häng med så går vi ner och kikar på dem. Här har vi våran kamin Marinella, en utav storsäljarna. Kaminen är vattenmantlad. Vad innebär det? Jo, du kopplar vatten på den, radiatorvatten, duschvatten. Samtidigt när du myseldar så värmer du vattnet i ackumulatortanken och i dina radiatorer. Här ska vi se. Marinella är termostatstyrd. Det innebär att luftspjället är termostatstyrt. Det har vi här. Det ställer vi in här. Här har vi asklådan. Här har vi spjället i rastret. Och Marinella har en djup och stor brännkammare. Stora vedklabbar får du in i den. Rejäla doningar. Så här ser den ut. Med serpentinosten, en natursten från Italien. Den har vi på toppen i mellanplanet och på sidorna. Lite speciellare än andra vanliga kaminer. Det är på grund av att vi har anslutningar här bak för vatten. Inlopp, utlopp, 3 stycken. Kan även ansluta en givare som känner av om du börjar koka i kaminen exempelvis. Då har vi kylslingan här. Givaren ger en signal, släpper in vatten och kyler av slingan ifall det skulle börja koka. Och sen har vi avluftningen för den. Och kaminen är även toppansluten för rökröret, 150 mm.